Vill du åka med sköldpaddan eller ska du ta haren istället? Jaha, är det så? Ja, vi tar sköldpaddan. Så länge du kommer ner. Man vet inte. Det tar en kvart. Tack så mycket för att du väntar. Vadå, mamma? Vad var det? Hissarna går lite olika snabbt. Mm. Det är inte så. Men man får glada att dessa hissarna går. Precis. Så skulle mamma behöva lite isklampar om jag säger. Snabbt den här hissen in och så. Går den ens upp? Ja. Tog det så lång tid? Shit! Man vill bara säga att den är hissen. Måste du gå med?
något sätt.